Åh nej, där är de. Jag vill inte vara med dem. Oj, vad hon var söt. Varför ser den där lorten på mig? Din mor ska göra paj, ut och plocka blåbär. Okej, far. Pinsamt! Han var sötare än vad jag trodde. Stick, vi får inte vara tillsammans. Okej, hejdå. Nej, vad har jag gjort? Vänta! Ropa på mig, jag antar det. Hej, vad gör du? Fiskar, vill du testa? Det är svårt, hur gör man?